Under ett gökur i soffan hos henne satt henne kära och teg. Hon satt och väntade att bli kysst. Han satt och sa i ett knyst. Klockan blev sju. De bara satt och satt det tu. Han skallrat händer och vred sina händer, men ifrån hans läpp kom det inte ett knäpp. Hon såg i smyg, själv väldigt blyg. Upp på hans vånda, det hände en måndag, att klockan blev åtta, det hörde de nu. Ack, de var kära utan hejd, samt mantal skrivna ut i samma nejd. Det var så stunt och blev rätt skunt. Tänken som plåga att sakna förmåga att yttra ett ljud till sin tilltänkta brud. Klockan blev nio och tio och elva, var timme göken sjöng ut. De hoppade till varje gång han skrek. Pojken var särdeles blek. Klockan blev tolv. Spöktimmen den var inne. Tyst, det visst knaka. Han darra och skaka. Men hon bara väntade på fötta sju. Klockan blev ett. Då var hans panna våt av svett. Ack, men hans jänta och bara att vänta, till sist blev så trött att hon somnade sött. Hon som nyss var så blyg och skygg vilar sig nu mot hans axel så trygg. Klockan blev tju. Takt fast han sparkar nu för sju. Men klockan tre, kan ni tänka er det? Då var göken som matt. Säg hur matt. Åh, så matt. Men hur matt? Jo, så matt att då somna han med.